Det var en gång en mamma och pappa som hade köpt ett nytt blått tält, men de visste inte vad de skulle använda det till. Nästa dag så kom mamma på att de kunde tälta ute i skogen. Kom familjen, vi ska prata! Ja, vi ska åka på kampa med tältet. Jag är sur. Sedan gick Emily hem till sin bästa vän Malin. Då frågade Emily ifall Malin var hemma. Nästa dag.